ting? Ja. Hey gutter, det er ikke resultatet, vi spiller for. Vi spiller for indsatsen. Det I leverer. Ikke også? Kom nu. Ja, kom så! Hey, vi tager ud! Nu er det der! Kom nu! Ja, kan nu ha det spalt för landslagsmötet i Ryssland. Vad säger du nu? Det har varit gåor alltid och det är rätt störst internationellt alltid och det har lyckats gå som de bästa danskarna som vi där säger. Vad är den större månaden Lino? Det är 100% fysiska, det har tränat mer styrka och agility och så där. Nu var det du check better där än Jar. Vad var månaden från Disney Jar till det? Vi hade vi Geo och mer och vi vet mer hur störst det är där än vi visste vi Jar. Det må hem att arbeta i fitnessrum någon att komma hem. Ja, det var 100% och man ska inte bara säga att man helt göra det. Och man ska det är viktigt att träna rätt. Vet du måste smälta oss ner tapp någon. Ja, överhörs vi skulle ha köra och göra det och vi har inte vinnare där än för. Det var en indsats, der var 100% bedre end i går. Det eneste, jeg synes, der er det store problem i dag, det er vores skudkvalitet. Hold da kæft, hvor vi brænder mange oplagte. Er vi enige om det? Eller, det kan vi vel ikke tage fra hinanden, vel? Og den indstilling, I har i mand-mand-duellerne, er meget bedre end den var i går. I dag, der må de satme slås for at lave deres mål. Der er selvfølgelig på enkelte kicks, og sådan er det. Det er skide lige meget, men de må meget, meget mere arbejde for at lave deres mål. Det, der er lidt ærgerligt, det er, at vi ikke bærer, hvad skal man sige, succesen nede i forsvaret op i angrebet og laver nogle flere mål, ikke? Det kan vi godt, og der synes jeg virkelig, at det her, det er noget, der er noget, der er på dagsordenen, når vi skal træne igen. Kanske jag vet.